Hello. Hej. Hej. How are you? Hur mår du? Hur mår du? I am fine. Jag mår bra. Jag mår bra. Thank you. Tack. Tack. Thank you very much. Tack så mycket. Tack så mycket. You're welcome. Varsågod. Varsågod. Excuse me. Ursäkta mig. Ursäkta mig. I'm sorry. Förlåt. Förlåt. Yes. Ja. Ja. No. Nej. Nej. Maybe. Kanske. Kanske. I don't know. Jag vet inte. Jag vet inte. I understand. Jag förstår. Jag förstår. I don't understand. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Do you speak English? Pratar du engelska? Pratar du engelska? What is your name? Vad heter du? Vad heter du? My name is... Jag heter. Jag heter. Nice to meet you. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Good morning. God morgon. God morgon. Good day. Good day. Good day. Good evening. God kväll. God kväll. Good night. God natt. God natt. Goodbye. Hej då. Hej då. See you later. Vi ses senare. Vi ses senare. How much does it cost? Vad kostar det? Vad kostar det? Where is the bathroom? Var ligger toaletten? Var ligger toaletten? I am hungry. Jag är hungrig. Jag är hungrig. I am thirsty.
Jag är törstig. Jag är törstig. I would like to order. Jag skulle vilja beställa. Jag skulle vilja beställa. Check, please. Notan tack. Notan tack. It is delicious. Det är jättegott. Det är jättegott. Where is... Var ligger? Var ligger? Help me, please. Snälla hjälp mig. Snälla hjälp mig. I love you. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Cheers. Skål! Skål! What time is it? Vad är klockan? Vad är klockan? Wait a moment. Vänta lite. Vänta lite. Good luck. Lycka till. Lycka till. Congratulations. Grattis. Grattis. How do you say... Hur säger man? Hur säger man? Can you help me? Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? I am lost. Jag har gått vilse. Jag har gått vilse. I need a doctor. Jag behöver en läkare. Jag behöver en läkare. I am tired. Jag är trött. Jag är trött. No problem. Inga problem. Inga problem. What's up? Läget? Läget? Take care. Ta hand om dig. Ta hand om dig. Welcome. Välkommen. Välkommen. I'm coming. Jag kommer. Jag kommer. Wait for me. Vänta på mig. Vänta på mig. I forgot. Jag glömde. Jag glömde. I remember. Jag kommer ihåg. Jag kommer ihåg. Are you sure? Är du säker? Är du säker? Of course. Självklart. Självklart.
I think so. Jag tror det. Jag tror det. I don't think so. Det tror jag inte. Det tror jag inte. What is this? Vad är det här? Vad är det här? What happened? Vad hände? Vad hände? I'm just looking. Jag tittar bara. Jag tittar bara. Can I pay by card? Kan jag betala med kort? Kan jag betala med kort? Where can I buy? Var kan jag köpa? Var kan jag köpa? Have a nice day. Ja, en bra dag. Ja, en bra dag. See you tomorrow. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. It's okay. Det är lugnt. Det är lugnt. I'm busy. Jag är upptagen. Jag är upptagen. Are you ready? Är du klar? Är du klar? I'm ready. Jag är klar. Jag är klar. Let's go. Vi kör. Nu går vi. Vi kör. Nu går vi. Hurry up. Skynda dig. Skynda dig. Slow down. Sakta ner. Sakta ner. I'm cold. Jag fryser. Jag fryser. I'm hot. Jag är varm. Jag är varm. Call me. Ring mig. Ring mig. I'll call you. Jag ringer dig. Jag ringer dig. What do you want? Vad vill du? Vad vill du? I want this. Jag vill ha den här. Jag vill ha den här. Where do you live? Var bor du? Var bor du? I live in. Jag bor i. Jag bor i. How old are you? Hur gammal är du? Hur gammal är du? I am years old. Jag är år gammal. Jag är år gammal. What do you do?
Vad gör du? Vad gör du? I am a student. Jag är student. Jag är student. I work as. Jag jobbar som. Jag jobbar som. It's beautiful. Det är vackert. Det är vackert. It's expensive. Det är dyrt. Det är dyrt. It's cheap. Det är billigt. Det är billigt. I agree. Och jag håller med. Och jag håller med. That's true. Det stämmer. Det stämmer. Really? Verkligen. Verkligen. I don't care. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Stop it. Sluta. Sluta. Leave me alone. Låt mig vara. Låt mig vara. Just a joke. Bara ett skämt. Bara ett skämt. Happy birthday. Grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. I'm happy. Jag är glad. Jag är glad. I'm sad. Jag är ledsen. Jag är ledsen. Long time no see. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Talk to you later. Vi hörs senare. Vi hörs senare. Have fun. Ha så kul. Ha så kul. I'm home. Jag är hemma. Jag är hemma.